Ja, hörni, från januari 2022 så ska alla skolor köra nationella proven digitalt. Och då är det ju många förutsättningar som behöver finnas på plats. Och en av dem handlar om provisionering, det vill säga dagens ämne. Så jag vill hälsa Edin Nuhic välkommen för att prata för Skolverket om provisionering. Mycket väluttalat. Bra, bra Eva. Nu ska vi se hur växlar jag fram och tillbaka här så. Ja, bra. Ja, hej. Som sagt, Edin Nuhic, lösningsarkitekt och IAM-arkitekt på Skolverket. Och det är lite kul att höra alltså, de här problemställningarna som ni alla kommer med. Det känns lite betryggande att se att alla de här sakerna som jag har pratat om på Skolverket nu, att problemställningarna faktiskt finns. Ja. Låter det? Så. Här någonstans. Hörs det bättre nu? Eller ska det vara så här? Ja, det är lite... Ja. Ett skönhetssmycke kan vi kalla det för. Ja, jag kan hålla det så här då. Så det här. Ja, bra. Men provisionering, sink, tilldelning, behörighetshantering. Allt det här har vi pratat om och det är lite... Kul att höra att, som sagt, problemställningarna finns i den verkliga världen då. Men som sagt, vad är det som händer hos oss? När provtjänsten håller på att etableras, vi har upphandlat ett system, en tjänst av australiensiska Sonet som heter Assessment Master. Den körs i Amazon Cloud, Amazon Web Services. Och den körs faktiskt i Sverige för att Amazon Web Services har ju precis öppnat datacenter här i Sverige. Så det är nästan svenskt baserat. Så vad händer i samband med det? Liksom, det är också värt att veta att vi har bestämt att inloggningen till den här plattformen ska ske federerat. Och förmodligen enbart federerat. Och vi har ett eget litet delprojekt här då som heter FIDUS, det här interfederationen som kommer att möjliggöra det heter FIDUS. Det vill säga, men vad innebär liksom det här att inloggningen ska vara federerat? Då innebär det att vi måste de identiteterna som ska användas för inloggning, vi måste skicka dem till plattformen på rätt sätt då. Så då kommer vi till provisioneringen. Sen vi, på Skolverket har vi också startat en omstrukturering av vår nuvarande användarhantering. Där vi har ganska förlegade svårhanterade plattformen för användarhantering. Och det spelar ju också roll, för det är inte bara... Det är inte bara till nationella prov vi behöver skicka användare utan även till våra övriga tjänster. Men vad mer är viktigt att veta där? Eleverna tillkommer. Nu har vi de användare som vi hanterar idag. Det är, för det är mestadels bara huvudmän, lärare, rektorer och så vidare. Eleverna har vi inte på något sätt idag. Så den stora viktiga komponenten tillkommer då. Och till och med så att 150 000 kommer behöva göra prov samtidigt. De måste läggas in på rätt sätt. Vi måste tåla det trycket och så vidare och så vidare. Så som sagt, det är väldigt viktigt att det här provisioneras på ett korrekt sätt då. Och det finns lite olika varianter på det. Vi har lite initial, det här bilden är egentligen från augusti, där någonstans eller slutet på augusti. Så funderat på hur gör vi det här egentligen? Det finns lite olika varianter. Det finns det här som heter just-in-time provisioning som vi har pratat om. Så man skulle kunna exempelvis se till att användarna från skolorna loggar in på den här plattformen och blir därmed registrerade och kunna göra saker.
för någon månad sedan, det var i november, så har vi haft ett träff med skolsystemleverantörerna. Det vi har diskuterade kontra en lösning med aktiv provisionering av Agile-typen egentligen där. Där man liksom verkligen skickar användarna neråt i förhand då. Och vi har kommit till fram till någon sorts samsyn om att det är det bättre sättet. Att det blir mer kontrollerat på det viset. För det var alldeles för mycket slump i det här med just in time. Och kanske ganska många use cases som vi inte kommer kunna hantera på det viset. Även om vi inte helt och hållet förkastar det alternativet. Då i alla fall det som vi kom fram här, finns det liksom några stycken pilar som jag ska pila fram på en gång. Ja, någon behöver hämta den här identiteten och skicka det, för att börja med den här DMP-plattformen, det är det som är viktigast, det här Assessment Master. Man skulle kunna skicka det direkt förstås. Bygga en point-to-point integration från de här skoladministrativa systemen eller vad det nu finns här uppe i skolorna ner till nationella provplattformen. Men då blir det ganska mycket jobb som de här måste göra. Ändå för att tjäna bara ett syfte. Om vi nu ska ändra vår användarhantering ändå. Om vi ska förhålla oss till den framtiden som kommer i och med federerad inloggning. Med väldigt många användare, typ alla våra användare, kommer att behöva logga in federerat till den här plattformen. Hela Sverige. Ja, varför inte applicera exakt samma arkitektur på de övriga Skolverkets tjänster så småningom, framöver? Men då är det kanske bra att ha en central punkt för den här provisioneringen då, så att man försöker så standardiserat som möjligt skicka dessa användare till någon central punkt som sen fördelar eller som översätter till proprietära språk, så att inte varenda tjänst behöver anpassas till det som kommer härifrån eller tvärtom. Gud förbjuder att de här skickar liksom användarna med proprietära format till den och den då. Liksom, ingen skulle gilla oss. Och vi vill att alla gillar oss, därför vi har funderat fram och tillbaka om vi ska göra en så här gateway för det som skulle exponera de här create, delete, update user enligt något standardiserat format. Tanken är här liksom att man egentligen skickar den mest grundläggande informationen härifrån. EPPN, personnummer eller vad det nu är. Och sen i efterhand hanterar tilldelningen som någon har pratat om här innan. Det har vi funderat jättemycket på. Men det blir liksom en aktiv tilldelning efter att användares riktiga identitet har provisionerats in. Så att först och främst syftet med provisioneringen är som sagt att rätt identitet hamnar här. Sen får ju tilldelningen hanteras lite manuellt. Det finns säkert en framtid där vi kan räkna att mer information kan komma härifrån. Inte minst i och med etableringen av SS 12000 och så. Och då kommer vi förhålla oss till den framtiden då. Men det har inte inträffat än riktigt så. Så vi kör lite safe nu. Det är alldeles för många frågetecken här. Anyway. Ja. Så då har vi faktiskt bestämt oss att göra den här gatewayen. Och vi är medvetna, det blir en service av stor dignitet. Det blir inte helt rätt att göra. Och det är någonting som vi kommer behöva förvalta på riktigt stort allvar. Så det blir ett seriöst projekt, den här gatewayen. Den kommer alltså ändå behöva tjäna hela Sverige, så hela skolsverige. Men i alla fall ett par dagar efter att vi har ritat, bara kanske en dag efter att vi ritat den här bilden då, så går vi på så här träff hos SKL, digitalisering, och så råkar jag sätta mig bredvid Bengt och berätta lite om de här sakerna.
Och så säger han, men vi gör ju redan det här. Alltså, det är klart. Jaha. Okej, men hur då? Och så berättar han om Egil och allt. Och det blir ju liksom väldigt likt egentligen då. Exakt. Samma syfte då, give or take liksom. Så vi har träffats en gång till där sambruk och Bengt har varit och hälsat på där vi har diskuterat det här fram och tillbaka lite då. Så efter ett tag, efter att vi har diskuterat ganska mycket på Skolverket hur vi ska göra då, så har vi kommit fram till någon sån här bild då. Och notera den väldigt ambitiösa rubriken på den här bilden då. Förslag på nationell strategi för standardiserad provisionering av användare i skolväsendet. Bara en sån sak, va? Men det är liksom exakt samma tanken som Egil egentligen har. Det bara så att vi från Skolverket kommer först och främst driva det som angår oss. Och en del av det är liksom provisionering. Och sen finns det andra saker som att öppna data och så vidare. Så att vi kommer att organisera lite träffar med skolsystemleverantörer och andra. Där vi pratar om de här behoven. Vad är det för data som kommer att skickas genom Skolverket till Skolverket och vem behöver vilket data av Skolverket. Så en sån här träff är nästa vecka faktiskt på tisdag då. För vi kommer försöka etablera någon sorts kravställningsforum där vi kommer samla in de här behoven då och försöka synka med varandra. Och det är många andra som kommer att behöva anslutas till det forumet sen då, så småningom. Men i alla fall, så efter att vi har hört Egil så har vi funderat lite då. En fråga som vi har ställt till de här SAS-leverantörerna på det första mötet är, men kan ni göra det här? Om vi skulle ha en API-gateway som exponerar de här API-erna i SS12000-format. Kan ni liksom skicka och utveckla integrationer mot det här? Och alla säger bara ja, absolut, det kan vi göra. Ja. Och sen kan de eller kan de inte, vi får väl se, men det är, i alla fall så kan de inte, så finns ju Egil. Eller det här Google Sync för all del, vi får se. Nu kanske kan inte skicka EPP:n så som det är nu då, men det kommer väl gå att fixa det också. I alla fall det är jätteviktigt att vi måste absolut knyta det här till det här federerade inloggningen som sker därefter. Så är planen just nu. En gateway här som exponerar antagligen SS12000, det är inte spikat, helt spikat ändå. Det ska behöva vara standardiserat. Nu är det här, det finns ett visst momentum kring det här med SS12000 och jag skulle vilja säga det ska ju mycket till för att vi ska hitta på något annat. Men det är mest gångbara just nu. Men det är inte spikat än. Då. Och här uppe från skolorna, alltså, har man Egil, vad bra, har man ett skolsystem som kan ju skicka det här. Där man kan precis med GUI liksom gå in i ett AD eller någonstans. Eller Google, vad det är, plocka användarna och skicka dem ner. Jättebra. Och här... Här nere kommer vi som sagt från där gatewayen. Och det här gatewayen behöver inte alls vara hos Skolverket som det står här. Det kan vara också i ett moln. Det kanske finns en viss sannolikhet att vi gör det på det viset. Vi måste bara undersöka alla säkerhetsaspekter kring det där. Men den kommer också avsätta de användare som behöver liksom hantera, inte eleverna, men kanske lärarna och så vidare. Alltså de som kommer behöva ha sina konton i flera tjänster då. I en central databas, men så är det kanske Identity Manager, bara för att vi ska kunna svara på frågan så var finns användare. Men till skillnad från det som vi har idag så kommer den här användaren att ha bara ett enda identitet och den kommer härifrån då. Den kommer inte längre vara här. Det är det här
skiftet, det mentala skiftet som vi är tvungna att förstå i det hela. Identiteten finns här, inte här. Och anpassa oss till den verkligheten. Ja, och sen en sak till som behöver sägas då. Ja, men hur ska alla de här är liksom några hundra tusen, eller några tusen i alla fall, skolor. Hur ska vi kunna lita på dem? Hur ska vi kunna, ska vi liksom etablera certifikat eller någonting, API-nycklar för dem allihopa? Är lite svårt då. Men och det kanske vi kommer bli tvungna att göra, men det kanske finns en lösning som vi kan använda, och det kanske lösningen redan framtagen, och det är det här som Robert har pratat om. EGIL-federationen då, som bygger på tvåvägs SSL, så att certifikat byggs in här och här och så litar de på varandra då. Så att om vi använder federationsmekanismerna för den tilliten precis ungefär på samma sätt som vi gör det för inloggningen då, och har det hanterat externt av någon som är specialiserad på det då, så det kan vara way to go. Så ja, nu är det bara att göra det här. Ja. Tack. Tack så mycket Edin, en applåd. Du får inte riktigt gå än. Jag tänkte bara kolla med dig då. Om man är skolhuvudman, man sitter här i publiken eller är med via länk och tänker, vad behöver vi göra när det gäller provisionering och inloggning för att klara digitala nationella prov? Och om jag förstår dig rätt då, så är det dels att man ska vara med i en skolfederation eller en annan federation för inloggningen, och dels att man ska börja provisionera. Så ni som är på väg att upphandla skoladministrativa system och integrationstjänster, tänk då på att upphandla det här. Alltså att de ska kunna agera i federation och följa SS 12000. Mm. Och så precis hur man formulerar det där kanske man behöver kolla lite närmare med Skolverket. Mm. Vart efter kraven blir tydligare. Ja. Den diskussionen behöver liksom struktureras lite. För att vem är det som kommer att se till att det verkligen sker? Så blir det kommunerna som själva initierar, huvudmännen som initierar den upphandlingen då, eller kommer... Nej, jag tänkte då att var och en av... Ni kommer ju ställa krav på skolhuvudmännen, ja. Eller någon ställer krav, regering, riksdag, någon, ja. Skolverket. Skolhuvudmännen behöver bete sig på ett visst sätt för att kunna vara uppkopplade mot digitala nationella prov. Och där kommer ju kravbilden att klarna, om jag förstår dig rätt. Att ni har börjat jobba med den, den är inte riktigt klar. Ni har börjat kommunicera på er webb om kraven, men de behöver bli mer detaljerade och spikade. Exakt så. Och att den resan pågår. Exakt så. Så vi följer den med spänning. Ja. Mm? Tack så mycket. Tack.